V75-mans sjunde och avslutande avdelning, årets upplaga av det klassiska loppet Harper Hanovers, där Björn Goop är favorit. Han är det tillsammans med nummer 13 Sauveur. Eventuell utdelning då vad det gäller V75-spelet, 1 077 000 drygt med favoriten Sauveur. Hästarna 1, 3, 4, 5, 8, 9, 11. Där får vi jackpot och en ensam vinnare om ekipage 12 eller 15 skulle passera mållinjen som vinnare. Vad det gäller dagens dubbel, den eventuella utdelningen där, favoritkombinationen 2-13, 11,42 är oddset där. Och då är vi iväg i Harper Hanovers lopp i det tredje försöket. Invändigt nummer 1, Saxoy, som öppnar bra. Utifrån kommer nummer 6, Ailey Ron. Galopp, som väntar får vi säga, av 5 Bison Spiro. Galopp också, som väntar skulle jag vilja säga, av nummer 2, US Mail EP. Såg väldigt rullig ut inför loppet. 2 US Mail EP galopperar. Och det är när vi är på väg in i den första svängen så har vi det framme. Körning mellan 1, Saxoy. Och nummer 6, Ailey Ron, Anders. Där Robert Berger ute efter täten, men han får jobba med 6, Ailey Ron. Ja, runt kurvan så måste man hålla igen lite grann, och så alltså nu kör han för fullt, som Mika Fors vill släppa. Men det kostar ju lite grann, och vi ser också att han har blivit svettig och hetsat upp sig i det, så att upplägget så här långt har inte varit klockrent för honom. Inleder 500 meter på kilometer tiden 1.12,2. Leder med 4, Fred Kobras, nät på utsidan. Andra ytter för nummer 3, Linus Boy. I rygg på ledaren nummer 1, Saxoy. Det bakom som 3 på innan nummer 9, Swing Kronos. Följt av 8, Face Rip, som är i tredje ytter. Längre ner följer invändet 11, Balzac Duchatelet, som är framme som 4 på innerspår. Vart hittar vi då Björn Goop med favoriten 13 Sauveur? Och just nu näst sist har bakom sig startgaloperare nummer 5, Bison Spiro. Strax 1000 meters passering. Vi kommer upp till varvet med nummer 6, Ailey Ron. Det är framme i täten. Marcus bedömt tempot för 1000 meters passeringen på 13,4. Ja, det är ett rejält tempo ändå över 3000 meter. Framförallt 12 första 5 är ju inte riktigt det man vill ha på, i ledning i, över 3000 meter. Nu vill det till att Robert får, så att säga, ta bort här en 700-800 meter mitt i loppet, annars blir det tufft. Vem tar nästa initiativ, tror du, Anders, i det här skedet? Ja, El Mago Pellini sitter ju faktiskt bra på det. Han är ju två hack före Sauveur, så möjligtvis han. Det gjorde ju El Mago Pellini i fjol då, och tog initiativet då. Då orkade han inte riktigt hela vägen. Men jag skulle tro att om Björn stöter ut med Sauveur så kommer El Mago Pellini gå före. Här har på Hanovers lopp 2017 för 1500 meters passeringen 13,3. Oförändrat när nu Björn Goop stöter ifrån kön. Han är nu på gång med nummer 13, Sauveur. Utsöker sig framför också då Adrian Colgin med nummer 15, El Mago Pellini. Som är först fram via tredje, får med sig sitt avancemang. Nummer 13, Sauveur. Och där bakom också nummer 14, Rod Stewart för Jorma Kontio. Men mycket väl samlade. Nu kommer också nummer 3, Linus Boy. Som lämnar sin position för att runda. Nummer 4, Fred Kobra, när vi har de här med dryga varvet kvar till mål i Harper Hanovers lopp med 6, Ailey Ron i sin mycket speciella stil där framme. När vi når 2000 meter på 13,5, då kommer galoppen också för nummer 6, Ailey Ron, som började schabbla med travet. 8, Face Rib på gång, samtidigt som Johnny Takter är ute efter ledningen med nummer 3, Linus Boy. Där händer det mycket i det där skedet. Nu återstår det 900 meter kvar. Ja, 8, Face Rib där bakom, likaså 15, El Mago Pellini, 13, Sauveur och 14, Rod Stewart. Marcus, hur läser du loppet ut på bort till långsidan? Ja, men det blev ju väldigt bra för storfavoriten Sauveur och Björn Goop, som har fått gå i rygg nu då hela vägen. Och är hästen som han kan vara, så borde han väl ha riktigt bra chans att vinna det här loppet. Det är Linus Boy som leder när vi har de här med 600 meter kvar till mål, med nummer 8, Face Rip på utsidan, 15, El Mago Pellini i tredje. Det bakom följer nummer 13, Sauveur, och nummer 14, Rod Stewart, som också ser fin ut i nuläget. När vi är på väg in i den sista svängen, där framme så har vi Johnny Takter, som vann 2013 med Nogatås. Där framme har han 48, nummer 3, Linus Boy. Det bakom jagar nummer 15, El Mago Pellini, 13, Sauveur, 14, Rod Stewart. Längre ut också nummer 7, Bottnas Commandeur. Det är när det är dags för upplopp, så är det Johnny Takter i ledningen. Här kommer Björn Goop med nummer 13, Sauveur. 13, Sauveur är på väg att koppla greppet. Han fick inte vinna i fjol, men han har kopplat greppet. Nu är mindre än 100 kvar och han kommer att vinna loppet. Mycket enkelt för Björn Goop. Nummer 13, Sauveur. Där kom segergesten ifrån Björn Goop också. 13, Sauveur. Resultat från V75-mans avslutande avdelning, där Sauveur får vinna i år tillsammans med Björn Goop. Och han gör det på det nya världsrekordet 12 blankt. 2,15 var vinnaroddset, och Sauveur Björn Goop vinner före Sorbet och Linus Boy. 13-10-3 ordningsföljden alltså i V75-mans avslutande avdelning.
Rätt V75-rad får då följande utseende. 10